Hejsan och välkomna till Art Journal med skaparlusten. Mitt namn är Marie och på sociala medier är jag känd som Mixed Creativity by Marie. Många av er kanske redan har testat det här med Art Journal och tycker det är jätteroligt. Medan andra kanske är lite tveksamma och vet inte riktigt hur de ska göra och vad man ska använda och så. Den sidan vi ska göra idag är lämplig för alla. Många av er har ju varit kreativa på lite annorlunda sätt än Art Journal. Ni har kanske gjort album och kort och allt detta här. Men mycket av materialet vi ska använda idag har ni kanske också. Och har ni inte precis det jag använder, så improvisera. Använd vad ni har. Det som är viktigt är en vattenfast stämpeldyna. Och jag har valt Stasson. Decoupagelim är också bra. Färgerna jag tänker använda idag, det är från Dina Wakely. Jag tycker de är bra för de är inte så tjocka. Lite halvtransparenta. Så jag tycker om de här. Väldigt dryga. Sen har vi lite vanligt lim och jag har Skaparlustens bokbindarlim. Pensel, om man vill använda det. Men jag kommer att använda en sån här liten roller för det tycker jag om. Maskeringstejp, om man vill ha en kant runt om sin färdiga sida så plockar man fram en sån. Sen har jag fått tag i Tim Holtz nya stämplar. Så heter de. Jag kallar dem WhatsApp. Så den tänkte jag använda. Och ni har kanske andra stämplar som ni vill använda. Eller tycker det skulle vara roligt att testa. Så gör det. Några stenciler. Och jag kommer att använda en av de här. Och det är också en ny set 51. Och sen har jag denna sedan gammalt. Lite text från set 15. Och sen lite papper från gamla böcker. Och jag tycker det är bra att jobba med lexikon. Så jag har en svensk-tysk ordbok. En lite gulnat papper som jag tycker om. Och sen är det här svensk-engelsk. Så det tänker jag använda. Och sen det jag ska jobba på. Det är ett mixmedia-papper. 250. Så det är rätt så kraftigt. Jag har A5 och jag har A4. Men jag väljer att jobba på A5 idag för jag tror det blir bäst när jag ska filma så ni ser ordentligt. Och som jag sa tidigare, använd vad ni har. Testa och se vad som händer. Så välkomna och skapa en Art Journal-sida tillsammans med Skaparlusten. Så då börjar jag. Jag kommer till att sätta maskeringstejp runt kanterna. En liten bit in. För när jag sen tar bort tejpen så är det en snygg vit kant runt om min färdiga sida. Och för att göra den mindre klibbig så tar jag den på min arm. Eller om jag har en t-shirt kan jag ta den där. Ser någonting så försöker jag ju göra så att det blir ungefär lika mycket ram runt om. Sen är det ju det att vissa tycker ju om att fylla hela sidan och då låter man bli det här med tejp.
den sista biten. Ser någonting? Nästa steg brukar vara att man sätter gesso på sin sida. Men jag behöver inte göra det, för jag tänkte att jag skulle limma ner pappersbitar på min sida. Och då använde jag decoupagelim och en pensel. Och då blir det som ett första lager på sidan som skyddar själva pappret från färgen sen. Och jag har lite bokpapper. Detta här är ett tyskt svenskt lexikon och här har jag ett svenskt engelskt. Jag brukar använda lite olika dels texten, du ser den är mycket svagare, den här starkare och svartare. Pappret är ljusare. Jag tycker det är rätt kul att blanda så här. Sen är det ju knappt någonting som syns än, så det egentligen kvittade vad man har. Nu kan man ju klippa eller så kan man riva. Jag tror jag klipper idag. Och så kan man sätta dem lite i olika. Behöver inte vara som man kan läsa. Vi tar lite av denna också. Nu undrar ni kanske varför jag inte bara limmar ner en hel, alltså bara så. Men det är det att när man limmar ner så här så blir det roliga kanter och de kan man förstärka genom att skugga. Då blir det lite mer liv i bakgrunden. Så tar vi lite sånt här. Elins decoupagelim finns i en gloss också. Men jag tycker att det är... Den här räcker för mig. Jag är inte så där glossig av mig. Fram. Jag har ju Tim Holtz heat tool, värmefön. Och har man nu inte det så kan man ju använda en hårfön eller något sånt där. Och har man inte det heller så får man låta det lufttorka. Då är mitt papper torrt. Och jag har plockat fram Stasson. Jet Black, och det är att jag väljer Stasson, det är för att den är vattenfast. Och det är det allra enklaste när man gör art journal. Så är det att använda vattenfast stämpeldyna. För man vet egentligen inte riktigt vad man lägger ovanpå sina stämplar.
Och är den då som en distressdyna till exempel, så kan ju den börja flyta ut om man plötsligt sätter lite färg på. Så vattenfast är allra bäst. Och sen tänkte jag använda Tim Holtz nya fina stämpelsätt. Den här härliga mannen. Stämplar kan man ju göra i olika lager. Och jag tänkte ju börja och stämpla lite bakgrund. Så här, den ska jag använda och de här. Det andra, om jag tänkte använda det, det tar jag när jag har satt färg på sidan. Detta här kommer ju att hamna längre bak ju mer man sätter ovanpå. Så jag börjar med cirkeln. Och sen när man stämplar, när man gör art journal, så är det ju inte meningen att det ska vara perfekta stämpeltryck. Så därför behöver man inte använda dyna. Det kan man göra till exempel om man vill ha dem väldigt skarpa, tydliga sen på slutet kanske. Då kanske jag använder en stämpeldyna. Och framförallt om det är som en focal point, någonting som verkligen ska synas, då blir det med stämpeldyna. Men här blir det liksom bara stämpeln och lite färg. Nu ska vi ladda upp den. Sen det som är rätt roligt med sidor, för att göra det lite, då är den här en liten sida, men om man liksom stämplar lite så här, så är det precis som att den fortsätter. Så kanske jag bara vill ha den lilla cirkeln. Då tar vi den så. Sådär någonting. Ska vi ta lite prickar och plustecken också. Som ni ser har jag inte använt denna tidigare, så det här blir premiär. Och när man stämplar så här, så kan man sätta det lite ovanpå varandra. För det blir också så där att det blir lite lager på lager, så man får ett djup. Och så tar vi prickarna. Sen kan man titta, är det någonstans det ser lite tomt ut? Nu är det här andra lagret, så där kommer mycket ovanpå. Vi kanske ska sätta en till här nere. Ser någonting? Ska vi sätta lite till där uppe? Och balansera det. Så. Och som ni ser så är det nästan så att allting nuddar varandra. Antingen är det direkt ovanpå eller så nuddar det. Och det är också det här djupet. Jag har plockat fram lite färger som jag tror att jag kommer att använda. Jag tycker ju om blått och turkost ihop. Den kanske är i mörkaste laget. Men jag kan ju alltid använda antingen vit akrylfärg eller lite vit gesso. Sen tycker jag ju om att använda en sån här roller. Men det finns i olika storlekar. Den här tycker jag är lite för stor för denna sidan. Men naturligtvis ska det lika bra med pensel eller med fingrarna. Jag tycker bara att när jag gör detta här med den, så har jag inte så mycket kontroll över hur det blir. Och ibland är det det bästa faktiskt. Ska vi se här. Ska vi ta lite blått först. Eftersom det är den jag tycker minst om. Den var bra.
Så vi börjar med dem. Ska vi ta lite så här. Om jag börjar se så kan jag alltid hålla lite vitt på. Så. Och nu får man liksom bestämma sig. Hur mycket ska jag täcka? Hur mycket av det här ska bli synligt? Vi ser. Och när man gör artgörna så är det många olika lager. Och alla lager behöver inte synas lika mycket. Och det är inte bortkastat att göra jobbet. Dels lär man sig vad man tycker är snyggt och hur man vill göra. Och sen så vet man ju aldrig riktigt vad som syns på slutet. Då tar jag bara lite vitt här. Ska vi ta lite peacock? Om jag nu känner att ja, men jag vill ju ha det där och så vill jag ha det lite tunnare, då sprayar jag med lite vatten och så tar vi en pensel och sen så gör vi så här. Blir det alldeles för mycket? Tycker jag. Då tar vi en våtservett och så duttar vi bort lite. Och det här är ju allt efter tyck och smak. Hur mycket man vill ska synas. Jag tror nu det här börjar bli känsla av lite djup i detta här. Så tycker jag mest om turkost. Jag tycker om kombinationen med blått, men jag är inte så jätteförtjust i blått som jag är. Ni kanske tycker de här färgerna är jättehemska. Nu är jag nöjd med mina färger. I bakgrunden i alla fall. Nu får det torka. Och då hjälper jag till med min fön.
stenciler. Jätteroligt att använda. Det vanligaste är kanske att man använder det med modeling paste och en spatel och drar igenom den här pastan. Men jag tänkte använda med svamp och färg. För när man använder stenciler med färg så går det inte att använda en spatel. För då kommer det att rinna in under. Man trycker liksom färgen under stencilen. Så en svamp av något slag är det bästa. Kökssvamp. Eller en sån här make-up-svamp. Ska vi börja med det? Nu tänkte jag få fram lite rostig känsla här. Och så använder jag då Tim Holtz Set 51. Det är också en ny stencil. Och jag tycker om cirklar, kan inte bli fel. Och nu kommer jag inte till att använda hela, utan jag kanske kommer till att göra lite sådär och så flyttar jag den. Ska vi försöka med den här först? Nu blandar jag ihop lite av dem. Cheddar och ruby. Och så gör vi lite så här. Trycker ner den. Och vill man se hur det ser ut så kan man hålla fast och så lyfter man lite. Ja, men det ser ju bra ut. Tycker nästan vi kan flytta den. Och när man gör såna här saker så är det bra att tänka på tre. Så ett och så sätter vi där och sen kan vi sätta lite här. Så att ögat liksom får någonstans att röra sig. Kan vi sätta den där någonting. Jag tyckte det var snyggt med den här blandningen. Ovanpå det turkosa och så. Ser lite rostigt ut. Och så tar jag lite mindre i denna hörnan. Sådär. Det var roligt med de här små cirklarna. Se någonting. Tror jag blir jättebra. Och nu är det ju viktigt att man sköljer av denna här så fort som möjligt. Och sen ska det torka. Då är den torr. Och nu tänkte jag ta lite siffror. Stämpla. Sen kanske jag använder lite ord också. Så tar vi stäson. Kan man om man vill då använda blocket också så att det blir lite mer tydligt, men jag gör inte det. Då jag trycker ner det så här. Så. Så kan vi ha någonting här uppe. Så där någonting. Och de andra siffrorna kan vi ta här. Se om någonting. Kanske jag vill ha lite, bara lite svagt där. Trycker inte så hårt. Ska vi se om vi ska använda något ord också. Adventure, det är väl alltid bra.
Nu kan vi ju ta antingen, jag vill ha det svart. Så antingen om man fortsätter med svart färg och en svamp. Eller så tar man sån här blending tool. Se hur det blir. Jag vill nu ha den så där lite adventure. Och sen så trycker jag till här så vi ser hur det blir. Så. Go discover. Kan vi vara här? Någonstans där. Så. Jag tror det blir bra faktiskt. Det ska ju vara liksom lite öppna ytor också så att det inte bara täcks ut allting. Sköljer jag av det så fort som möjligt för det är ju vattenfast men det går lite. Och då är det lite dags för focal point tycker jag. Så vill jag ha någon av dem för jag tycker tre blir inte bra. Tre nog jag vill ha. Han. Vi tar båda två. Så får vi se vilket jag väljer. Och jag tror att jag stämplade på bokpappret. Någonting. Och nu använder jag ett block och sån här under har jag en sån här foam. Det går även bra med en musmatta. Bara så det blir lite mjukare underlag. Och vi fortsätter väl med stasson. Ta den första uppe. Se så jag är i bild här. Så trycker jag lite så att stämpelfärgen får en chans att tränga in i pappret. Vi ser hur det blir. Det blir väl bra. Annars säger jag lite sådär, jag är inte precis så bra på att stämpla. När det ska bli snyggt. Men mycket hänger ju på bra stämplar och fuktig stämpeldyna. Så. Ja, de är fina vem som. Sen är det ju det här, ska man ha lite färg på dem? Bara lite, lite. Jag har en sån här liten borste. Och så tänkte jag skulle prova, vi ser här, tidig. Ska vi se hur den blir. Jag kan testa här uppe.
Vad tror ni? Det är det liksom. Det blir nog lite mycket. Och jag tar det försiktigt. Jag kan ta det här ute i kanterna. Jag kommer nämligen inte att klippa den här sen. Så han bara får lite grann sådär någonting. Lite skugga i ansiktet. Sen har jag en bit, det är inte kardstock utan det är samma sån här mix media papper fast det är kraftfärgat. Men det går precis lika bra med något annat. Jag bara tänkte för att detta här pappret är ju väldigt tunt. Så det är bra om man får lite bakgrund på det. När man ska limma ner det på sidan. Och jag fortsätter med mitt ekopagelim för det tror jag blir bra. Så. Så sätter vi den ovanpå. Om man vill nu så kan man ju sätta ett litet lager även på. Men det är absolut inte nödvändigt. Här får jag vara försiktig eftersom jag har tagit i stress. Så. Så jag har lite såna här färgpennor. Ska vi ta någon på ögonen här. Kan jag bli ögon? Ska vi ta lite till här så det är lite mer skugga örat där och halsen. Jag vet inte om den vita kommer till synas, men vi kan ta lite vitt där uppe kanske. Det brukar man nämligen göra precis under ögonbrynet. Så lite här på näsan. Så. Nu får det räcka. Ska vi klippa? Nu är det när man klipper ut saker och ting så är det liksom pappret som ska röra sig, inte saxen. Så egentligen ska man försöka hålla saxen. Och därför går det bra med stor också att man liksom, ska vi se här, nu tar vi hans krage. Och ju större bladet är desto mer sällan behöver man lyfta. Nu har vi ju en liten mustasch där. Jag tar den sen så jag går på örat nu.
tror nästan de får vara med båda två. Ska vi se här. Hade jag tänkt på det så hade man ju kunnat spara. Vi ska se här om den går. Där blev det bra. Vi försöker. Så den blir det nu lite kladdigt. Nej, det går nog bra. Vi ser här, nu klipper vi den så rakt vi kan. Så. Då får ju den också ha lite sån här tidig på sig. Smälter in i det. Sen är de rätt svarta. Jag tar en tuschpenna. Och drar runt dem här. Vi ser så den är. Så. Det blir bra så här tycker jag. Nu är det bokbindarlim i en lite större flaska som jag har fyllt över. Vi ser vad vi hade han där ungefär. Nu sätter jag han medvetet så där så det sticker ut en liten cirkel bakom honom. Så sätter vi han där. Och så lite så där över texten, över cirklarna. Trycka ner lite så att den fastnar i akrylfärgen. Och nu kan vi nog ta bort tejpen. Och jag brukar göra så att jag sätter på min värmefön. För att då lossnar tejpen lättare och fastnar inte så att dra med sig pappret. Men man får ändå ta det försiktigt för det kan ju hända. Så. Detta är ett jätteroligt steg. Nu ser man. Det är egentligen först nu man ser hur sidan blir.
se någonting. Så har jag en sån här jelly roll 08. Ska ta lite så där runt om så. WhatsApp. Så kan man göra lite så där. Man tycker det blir så snyggt. Brukar göra en ram runt om också. Sådär någonting. Nu smetade jag ut där ju. Vad gör man då? Försöker man få bort det? Nej, då smetar man ut här också. Så om det händer någonting så är det nästan bättre att förstärka det. Och så skriver vi väl här då en liten signatur. Så. Och det var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!